kanske det är så bara. Kom igen. Ja. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Rulla, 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 rulla. Kom igen. Oh, fuck. Kom igen. Kom igen. Ja. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ah. Woo! Oj. Åh gud. Det var det värsta. Åh, det hade inte varit ett gött fall alltså. Åh, det var så jävla skitigt här uppe. Fy fan liksom. Jag såg bara att du kunde inte komma bak och kunde inte komma fram och jag bara, åh nej. Ja, bra gjort. Tack. Shit. Det måste ju finnas någon sekvens där alltså. Oj. Trött. Det var så jävla jobbigt.